Hej, jag heter Erika Kramper och jobbar på spårvägsprojektet i Lund. Vi tänkte ta en liten promenad längs spåret. Nu börjar vi äntligen bli färdiga med spårvägsprojektet. Vi har lagt spår på stora delar av sträckan och vi börjar jobba oss upp mot ytan och har börjat lägga det första lagren asfalt och vi lägger smårötssten. Vi börjar fylla upp för att kunna lägga gräs på de sträckorna som fortfarande inte har fått sitt gräs. Vi jobbar med perrongerna, framförallt den perrongen vid sjukhuset som är väldigt trafikerad för att den ska bli färdig till början av sommaren. Vi har börjat sätta kontaktledningsstolpar längs hela sträckan och drar väldigt mycket kablar i marken som inte riktigt syns. Vi har ju en del arbeten som vi kommer jobba med fram till i slutet av sommaren. Bland annat så ska vi få upp ganska mycket mer belysning. Vi ska få upp kontaktledningsstolpar och utrusta dem. Framförallt så kommer vi börja hänga kontaktledningen i sommar. Vi kommer även lägga den sista asfalten och få på linjemålningar och få upp trafikljus så att allting blir som en stad igen.